16. det är det med miniräknare-delen. Oh, vi blev glada. Hittills har vi inte kunnat använda miniräknare, men kanske vi kan använda det. Temperaturen står här. i i y-grader i Celsius i en kopp kaffe efter enligt funktionen så här. Y är lika med 62 multiplicerat med 0,97 upp till x. Här är vi med 18 där x är tiden i minuter. Beräkna och tolka i värdet då x är noll. Det vill säga, kan vi kanske titta här. Vi behöver ingen miniräknare med a i alla fall vet jag. I är lika med 62 och det blir 0,97 upphöjt till 0, det är vår x, adderade med 18. Och Då har man, som ni ser här nu, ett tal upphöjt till noll, det spelar ingen roll vilket tal är det är, det här är tiden 1. Det vill säga 62 multiplicerat med ett adderar det med 18. Åt, Så har vi 62 adderar eh, med 18, det blir det Grader Celsius. So, can we see. At. Eh. Kaffee har 80%. Eh, 80 grad. Temperatur. From first to barian. Hmm. So, kita put. Beer. Kau kekanta. Beer har. y är lika med 62 multiplicerat med 0,97 upphöjt till 10 det med 18. Och min miniräknare säger så här, om jag kan visa min. Här har vi 62 multiplicerat med 0,97 upphöjt till 10 och sen, jag skulle vilja göra så här så att jag behöver inte bli förvirrad eller jag ska inte förvirra miniräknare. Ja, där är det med orton. Så blir det 63,7 grader Celsius, i Celsius. Eller cirka, är det fortfarande cirka här, 64 grader. Vad säger den här till oss? Den säger till oss att efter tio minuter det är bara 64 som är kvar. 64 grader. Varmt i, i kaffet. Då, och kaffe. okay. Det vill säga, den har sjunkit från 80 grader som ni ser här till 64 grader efter 10 minuter.